Renan uppgift, förklara det uppgiftare, förklara vilka termer och koefficienter som finns i uttrycket 4i plus 5. Så vi har ju två termer. Första termen är ju 4i och den andra är 5. Vill ni veta vad är koefficienter? Så vi har ju 4 som är koefficient, konstant koefficient. 4 är ju konstant koefficient. Och i är ju variabel. Och sen 5 är ju bara konstant.